Vi vill nu lägga till interaktivitet till vår film. Och då har vi vår knapp här som tidigare. Vi har vår blåa box som kommer att åka fram och tillbaks. Som lite grann symboliserar en mer kanske komplex flashfilm. Och jag ska nu lägga till kod så att när vi trycker på stoppknappen här. Då stannar filmens uppspelning. Det jag måste göra då är att lägga till ActionScript-kod. Så jag placerar mig här på ActionScript-lagret. Markerar första bildrutan. Och kan exempelvis högerklicka. Välja Actions. Och så får jag upp den här ActionScript-rutan. Vi ska nu börja skriva in vår kod. Och nu till en början med så kan den här koden se lite skrämmande ut. Det blir ganska mycket nytt och det kan bli koncept som inte är helt självklara om man inte har hållit på med det här tidigare. Men ni kommer snart att märka att det är samma eller liknande kod som återanvänds hela tiden. Så jag tror att ni ganska fort kommer att komma in i hur man arbetar med det här. Så bara lära de här grundstenarna så kommer resten att komma ganska lätt sen framöver. Det första vi ska göra är att tala om för Flash att vi vill koppla ihop en händelse med en åtgärd. För tanken är ju att när vi trycker på knappen, det är händelsen, då ska någonting göras, det är åtgärden. Och det första vi vill göra då är att koppla till det som kallas en händelselyssnare eller en event listener till vår knapp. Det första vi behöver nu då det är instansnamnet på knappen, det vi hade tidigare. Så jag minskar ner den här sväng och markerar knappen. Och instansnamnet var det här vi har skrivit uppe i hörnet här. Så jag fäller ut den här igen och så skriver jag knapp 01. Och nästa punkt är att skriva just punkt. Och add event listener. Och det är kommandot för att lägga till en så kallad händelselyssnare till den här knappen. Som lyssnar av om man exempelvis trycker på knappen eller någonting liknande. Vi ska ange två saker i det här kommandot. Vi ska ange vilken typ av händelse vi vill lyssna efter. Och det finns det ganska många varianter. Den vi är ute efter är mouseevent.click. Och det är helt enkelt, det vi är ute efter är att musen klickar på den här. Och sen anger vi här åtgärdens namn. Och det här är ett namn vi kan hitta på själv. Så vi kan skriva in här stopp, klick kanske så här. Slutparentes och avsluta med ett semikolon. Så nu säger vi, den här raden säger att knapp 1 ska lyssna efter ett musklick. Det är det som kallas mouseevent.click. Och sen ska åtgärden stoppklick utföras. Och då kommer vi till delen att vi ska skriva stoppklick. Och den skriver vi så här. Function stoppklick. Och function måste vi ha med för att ange att det är en så kallad funktion vi skriver just nu. Sen så namnet stoppklick här på rad 3 måste vara samma namn som här uppe i parentesen. Parentes. Event colon mouse event. Och ni ser nu när jag skrev in det här så hände lite grann saker. Jag fick bland annat en drop-down-meny som ger mig lite grann förslag ibland på vilken kod Flash tror att du ska skriva in. Och i det här fallet sa den helt rätt. Jag vill skriva in kommandot event colon mouse event. Vi kommer att beröra lite grann senare vad det betyder. Men just nu håll det bara så här. Så kommer vi att förklara det här lite grann senare i nästa modul. Slutparentes colon void. Det här är titeln på vår åtgärd, rubriken. Och nu ska vi skriva in själva åtgärden.
Och den omger vi med såna här måsvingar. Och nu kan jag skriva mitt kommando. Och jag ville att det skulle vara en stoppknapp. Alltså skriver jag kommandot stopp. Så det är alltså samma kommando som vi använde tidigare för att stoppa den här filmen. Men nu har vi då bakat in i en sån här åtgärd. Så, bara en snabb repetition här. Rad 3 här. Knapp 1 är den knapp vi vill koppla det här till. Punkt add event listener. Vi vill att knappen ska kunna lyssna efter en viss händelse. Händelsen är en mouse event.click. Och det finns andra sådana här händelser. Vi kommer in på det lite grann senare. Stoppklick är det som ska utföras när vi klickar på den här stoppknappen. Och vad som ska hända anger vi här inom de här måsvingarna. Och nu vill vi bara att filmen ska stannas. Så om vi provar det här nu. Jag kontrollkör min film. Test movie. Och vi ser den här återupprepas hela tiden för att vi har ju satt den på loop sedan tidigare. Och när jag trycker på knappen så stoppar min film.